Kära Max Nymar och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2-avsnitt med Elias. Tja. Ja, ja. Jag startar igång. Ja. Det är bara att köra. Så här, avsnitt. Race menar jag. Exakt, jag la märke till det där. Race, brukar du väl säga. Wiki race. Det är Lost Levels Superstar. Okej, man får inte landa efter man har hoppat. Nej, exakt. Eller hoppa, beroende på hur banan... Ja, man får inte hoppa alls. Nej. Eller man får inte landa efter man hoppar. Fast man kan simma, ja, såklart. Så. Ja, så vi måste simma härifrån då, antar jag. Tack. Vad fan är hela... Oh. Wow! Man måste simma in från sidan för att kunna slå så igång. Jag simmade det. Precis helt rätt. Nej, jag nuddar golvet. Vänta, ska man hit nu? Ja. Men det är lugnt. Det är en... Nu ska man upp hit eller? Nej. What? Dit antar jag. Nej, det går inte här. Nej, jag tror banan är paj. Tror du? Om inte jag kan simma in här och aktivera han igen. Jo, så. Nu öppnar jag vägen för dig. Ah, är det här uppe man ska? Nej. Nej. Men där är det hit man ska? Man skulle bli stor och sen paja. Om det inte finns någonting här under nu. Nyss, det var bara... Skulle man paja? Eller man skulle bli stor? Ja, så den här är ju paj. Ja. Ska vi give up eller? Ja. Förhoppningsvis blir det inte det här ett till avsnitt med massa banor vi inte kan klara. Brum, bum, bam, bam. Idag käkar jag ramen. Gör du? Beställde hem. Vad gott. Det låter ju ändå ganska gött, ja. Ja, fast det är tyvärr det är att egentligen är inte det en så jättebra mat att beställa hem eftersom du får ju typ färdig tillagad ramen utan själva buljongen eller vad man säger. Så får du där misosoppan i en burk som du sen häller över. Så nudlarna och sånt är redan kokta, men de har ju stenat lite för att de inte har legat i vatten. Så måste de mjukna upp med det där vattnet. Och, det är som en sån här skaft version av ramen. Nej, det var ju en frogsuit där. Nej! Alltså vad, jag förlorade min frogsuit. Ja, jag fick aldrig en, så du kan fan klaga någon annanstans. Nej, vad fan, vänta. Nu jävla skit händer ju. Oh my god. Mer för nej, vad fan är det som händer här? Skolans det är för namn. Mycket skit. Ja, men, är det spöken där i? Ja, så de är lite läskiga faktiskt. Oh my god. men du... Upp. Och sen upp här. Nej, hallå, vad gör du här? Nej! Fy fan, jag dog hårdare än fan. Ja, men det är bra. Man vill ju inte dö löst, liksom. Frogs ut, kom igen! Vad gör de här? Jag vet inte. Ja, de blockerar spökena. Alltså, du överlever fortfarande? Ja, jag är ju bäst. Är du helt galen? Ja. Eller vill jag plocka en sån här för att simma snabbt, kanske? Checkpoint. Nej. Bra i en autoscroller. Kan jag få slå in i den här för att se vad som är i? Okej, en frogsuit. Ge mig. Tack. Equalizer? Nej. Eller ska jag simma upp? Kolla vad snabb han är när man håller i någonting med frogsuiten. Okej, det är en equalizer. Okej, nice. Nu kommer alla dina gubbar tillbaka. Jag kanske kommer dö. Men jag har en checkpoint, så det är ju relativt lugnt, men... Är det ner där man ska? Nej. Okej, jag fick en nyckel. Okej, jag behövde bara en nyckel, så det var två bossar helt i onödan. Checkpoint! Jag simmade in i dörren! Eller i spikarna, för det var spikar i sidan. Nej! Nu kan du sno min nyckel! Eller jag menar, jag dödade dem inte. Nyckeln är för fan här! Det finns ingen nyckel, bara så du vet. Nej, om du vill... Checkpoint! Varför hoppar man så jävla dåligt med frogsuit för? Nej, alltså gud, jag känner mig helt... One up! Jag har aldrig blivit så rånad på... Åh, herregud! Alltså, jag har... Du hade kunnat ta
First tryar minibossen och så dör jag när jag ska gå in i dörren. Nej, fy fan. Det där är ett Mario Maker moment. Mario Maker moment. Ja, och en gratis one-up typ nästan, i princip. Ja. It is what it is. The prison of villains. Fan. Alla jag villains är det här prisonet. Ja, eller jag brukar vara i fängelsen där villains inte är. Det är bara vanliga människor. Om man ska få någonting, ja? Nej. Okej, man ska bara in här. What the hell? Hur fan? Du, det var bara en autoscroller eller? Ja. Åh! Men kan den här bossen dra åt skogen? Hans hitbox är för hög, jag kommer inte över. Jag tog damage som fire-snubbe. Nej, jag gör också det. Ja, då lycka till att hoppa över. Vad fan, han är iväg! Han är iväg! Hans hitbox går typ i princip upp. Okej, han dog. Sen måste man damage boosta. Nej, vänta, det är block där. Jag såg inte. Vart är jag? Okej, tre dörrar. Alltså den här banan är ju shit. Nej, nu är han här igen. Ja, för att jag lämnade den existensen liksom. Okej, då. Nej, men... Var det block här? Det var eld där. Vilken dörr? Oj, nu har jag förstört hela början. Okej, den reset. Nej, det gjorde den inte. One-ups. Nice. Ja, början är körd nu. För jag råkar förstöra lite. Okej. Så jag vet inte, man kan typ inte klara sig igenom det här. Fan, jag kom till exakt samma ställe som du. Jag tog exakt samma dörr och allting. Och så dog jag. Ah. Oh my god. Jag kan inte komma förbi början. För alla springs är helt körda. Ja, men nu... Den där dörren gick ledde mig. Vad fan? Snälla dö. Åh, en nyckel. Åh, jag fick alla nycklar. Nice. Den här banan. Jag är helt fast där. Det är som är så tråkigt. Då har jag bara ett försök på mig. Ja, så för dör du utan checkpoint, ja, då är vi ju... Ja, jag vann. Fy fan. Och jag fick en one up också. Alltså. Hur kan det gå så dåligt? Du menar bra? Eller har du menat för dig? Ja, för mig. Ja, för dig går det fint, så jävla bra. Nej, men det är lugnt. Det gör inget. Det var först 8 minuterna. Jag tog en one-up. Ja, du gjorde det. Jag har ingen aning. Jo, det gjorde jag. Jo, det gjorde jag. Men om du tog samma väg borde du tagit en one-upen också. För den var på vägen till där jag, du sa jag, att du var. Jag dog nog innan för... Jag dog nog innan, för jag dog innan man spränger till höger in i någon bur typ, och så var det fire grejer och jag dog av den fire grejen. Jag insåg precis att det är lite tid. Oh shit. Det är inte bra. Nej, du dödade mig. Nej, jag dog. Nej, det där. Det var fan. Jag skiter. Ja, det var inte ens en idén, det var ju den här. Men var lite tidig, skitsamma där. Ja, exakt. Jag vet inte varför jag... Ja, nu tror jag att det händer. Ja, då måste man åka med en sån här jävel också. Jag kommer dö av eld. Jag dog. Alltså, jag tror inte det finns en chans att jag klarar alltså, det. Om du hinner nu precis, då kommer jag bli så ledsen. Nej, det var för målet! Ja, okej. Okay, målet var det. Ja.
Ja, nu är det ju kört. Ja, nu är det ju kört. Ja. Jag hade typ hunnit också. Nej, jag dog ju. Jag var ju i princip precis i början. Ja, okej. Okay. Ja, men den var ju typ min, så jag kan få poängen där. Ja. Fan, man blir så jävla stressad när det är tid. Alltså. Ja. Exakt. Ah, så är det säkert 50 sekunder igen. Ja. Ja, det är någonstans här en nyckel. Ja, men du skojar med mig. Ja, där. Ja, men det är ju nyckel. Ja, okej, okay, det fungerar. Ja, vad som man kan. Oh, shit! Jag såg inte. Jag var inte ens beredd på det. Jag såg ju det. Jag ska vara med för ditt face. Nej, jag fick inte så ett högt hopp. Alltså, och så kommer du klara den här nu. Nej! För hela helvete. Ja, oh, den banan är. Och så kommer du klara den här nu. Nej, det är 5 sekunder kvar. Ja, det är sant. Oh, det finns inga... Ja, oh, köttbullar kvar. Det finns inga köttbullar kvar. Ja, oh, vi fan har gått med köttbullar. Jag har inte ätit det för jättelänge. Så här, man sitter och värsta... Liksom hetsig... Liksom värsta race-tävling i riktade spel. Liksom. Och så säger man meningen. Det finns inga köttbullar. Ja, ja det, i Mario Maker finns det ju typ köttbullar. Ja, de finns inte kvar. Fan, jag har naturligt för det heller. Mamma, det finns inga köttbullar kvar. Får man inte hoppa eller vad är detta? Jo, eftersom man inte får hoppa. Ja, men det är ju så här som att den ska ta bort hela undermarken. Aha. Aha, du menar så. Ja, man skulle in här borta. Aha. Vem är jag? Aha, jag är Luigi-jäveln. Ja. Alltså, jag hatar Vines. Det är fan den värsta som finns. Jag ser dem Wanna. Åh, det här är ju fan en autoscroller. One up. Ja, jag vill komma hit. Nej, men hela... Mamma! Nej, fan, jag råkade hoppa ut. Hey, wait. Ja, vi måste ändå vänta i 1000 år på den där. Och ska vi nu hålla vi... den här, va? Alltså, vi kan slå en bomb till vänster nu. Ja, oh, men kan vi... Oj, oh, det här är 3. Är det 3? Nej, men vi kan... Ja, oh, vi kan ju slå, ja. Det är en nyckel i en av dem där. Nej, du fan. Ta den här. Nej, jag hoppar in i bomben. Och det är one up. Yes, let's go. Nå, fan. Alltså, du bara snor det jag öppnar upp. Ja, det är klart. Ja, jag skiter i den här. Du kan fan ta den här. Ja, jag måste skita i den. Åh, nej. Ja, vi måste ha den. Eller, ja, ja det, är det där bara en fin? Ja, jag trodde nyckeln var jag. Wait. Ännu mer one ups och en nyckel. Ja, men fick... Oh, fan, jag hann inte ens förbereda mig att hoppa. Ja, jag hoppar in här. Lite snäll igen, liksom. Nej, nej! Åh, oh, det verkar som att den som skrattade sist dog också. Men fan, jag skrattade sist. Det är en PS-switch där! Jag har sagt det jag menar! Det var därför det var så kul! Fyf. Fan. Oh. Är du där nu? Nej, jag dog. Jag hoppade ner när det var öppet. Du skojar med mig. Alltså, jag kom med 0 poäng igen, alltså. Vad fan är det här? Det här är helt absurd. Okay. Alltså, det här. Ja. Jag fick en one-up på sig. Ja, jag med. Så jag fick en 0.5 poäng. Alltså, fy fan. Det var länge sedan det gick så här dåligt, alltså. Ja, det var länge sedan det gick så här bra.
Fy fan. Ja, alltså det är, jag måste ha sån jäkla tur nu med korta banor för att komma ikapp. Men mamma, det finns faktiskt inte köttbullar kvar. Var kommer ens mamma ifrån? Jag sa bara att det inte är några köttbullar kvar. Men mamma, det finns inga köttbullar kvar. Ja, men... Ja, jag är ashungrig. Jag ska nog... Du är säker efter det här? Du är säker på köttbullar? Så att det finns nu. Så att det inte finns kvar. Ja. Ja. Varför försökte du det? Ja! Wow! Oh my god! Du kan dö! Men ta den där bomben och smäll... Vad fan? God, nej! Ja, bra, du dog. Ta den där bomben och smäll upp den där. Ja, du dog också så du kan fan... Jag fick en kanonkula som är 4 gånger så stor som hela min kropp i huvudet. Ja, men det är ändå rätt åt dig, tycker jag. Tycker inte jag. Oh, varför en kanon som skjuter eld för? Nej, vad fan är det här? Det är en massa Kamex. Oh, mamma. Okej. Jag fick en Kamex liksom glas. Jag har massor med Kamex i mitt ansikte här. Hur fan ska vi förbi det här? Det gick fast jag dog precis vid målet. Alltså, jag dog också. Hur ska man, hur ska man ta sig förbi? Jag kom till sista fienden där. Jag hade all tid i världen att bli en Pokémon-stjärna. Din Thwomp kom och döda mig. Långt till vänster. Vänta. Och här blev en snabb den här! Ja, eldgrejen. Ja. Ja, exakt. Det är... Nej, jag bara sprang rakt in i skiten. Alltså. Okej, man måste typ behålla sina power. Okej, jag förlorar min power. Nej! Han till och med sov. Alltså det... Jag är så van att man ska kunna springa bara. Så att jag springer bara. Nej! Vad du tog den? Ja, men det är tajt med tid. Ingen one-off eller någonting. Fy fan. Det var mitt så här. No! Skrik liksom. No skriken. Mm. Bom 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 bop bo ruri eller reri rei. Varför står det Reach the Goal of Super Mario när du är Luigi? Så du kan inte vinna alltså. Nej, nice. Det går inte att vinna för mig. Mm. Nu skiter det alltså. Ja. Varför skiter jag i det om jag ändå är sist? Ja, man måste ha den här. Ah, crap. Då är det bättre att jag... Nej, fast där fanns det Fire Flowers. Då blir jag väl Super Mario, eller? Jag vet inte. Så varför dör jag mig själv? Det var inte så smart. Nej, men ja, exakt. Då blir man det, ja. Gud. Nej! Alltså, skojar mig. Du får gärna fejla så här as mycket till. Oh, vad fan gör du här? Nej. Nej. Alltså fy fan. Vänta, start over. Start over, inte give up. Vi får vara satta som jävla små fisar. Ja. Men ja, man blev faktiskt stor Mario där. Nu tog jag en pipe, jag vet inte om det var rätt. Det var inte, eller jo det var rätt. Du borde gå in i den pipen. Åh, vad fan är det här för skit? Ja, det här kommer ju vara fan helt omöjligt eller? Inte om man har skär. Nej, nej! Oh, jag var liten, jag var så liten och sen. Ja, så kan jag inte ta den här för det. Där kan jag bli stor. Det är inte lätt att vara liten och sämst alltså. Liten och sämst är verkligen. Ja, okej. Åh nej, hinner du starta en på 15 sekunder? Jag tror det är 15 men. Men jag ligger ändå under med 2 poäng. Så det måste gå över till 25. Okej, du hann. Okej.
Vi behöver en långsam bana nu. Det är nu vi får en 500 sekunders bana. Kom igen. Kom igen. 500 sekunders bana. Du behöver mer än det. Eller nej, 500 är typ 7 minuter. 300 är exakt 5 minuter. Så, ah, så fun minuter. Jumps 2. Short and sweet. Short and sweet. Hoppas den är jätteliten och sweet. Åh, och så är det kö. Så nice. Det är kö. Då klarar jag den här första då. Nej, det får du inte. Och den är 300 sekunder, så är det exakt 5 minuter. Det där var ändå ett ganska svårt jump. Oh, okej, nu jävlar. Då kör vi. Hoppas du dör. Oh, vad det var nära att du inte klarar den. Okej, nu måste jag köra. Nej, jag råkade hoppa en gång. Alltså. Jag dog, men... Men du har checkpoint. Jag har en checkpoint. Nej, varför gör jag det här svårare än det var? Ja, det var okej, okay, man ska hoppa. Okej. Okay. Det är bra att du failar. Det är bra att du failar. Jag håller koll på din också så att jag kan, när jag kommer dit så vet du hur man gör. Så, nu är jag tillbaka. Nej. Inte mål. Nej. Ja, ska man vara så här första ever vänta ut tiden? Jag vet inte, får man göra det? Fan. Ja, du får. Men jag är här nu. Du klarar det. Nästan en comeback story of the eighth dragon. Alltså kolla här. Det är tre vinster i rad. Men jag fick one av spallare. Det var det som gjorde. Vi fick lika många vinster. Hade inte du, jag hade vunnit. Nej, det hade varit lika om du... Nej, du hade vunnit ifall jag inte hade fått någon one-up. Exakt, för jag fick en one-up där, ja. Ah. Men vi fick ju på samma bana. Så hade inte du fått de två första så hade det varit lika. Mm, men, det är sant. Ah. Så då, tekniskt sett var det väldigt jämnt. Mm. Men det såg inte så ut halvvägs. Nej, exakt. Ja. Ja, jag vill ta och tacka dig för att du inte ville ha fler poäng. För att du valde att säga till din morsan att jordgubbarna var slut. Eller nej, hamburgarna. Eller vad fan? Köttbullarna, att de var slut. Jag är så jävla trött. Tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte att prenumerera merch och sånt. Ha det så bra. Hej då.